Alltså jag är inte tyst om att jag är trans liksom. Det handlar om mig, det här var ju jag. Birisi canından birisini niye öldürebilir ki yani? Nu är den liksom fri. Nu är det en hel symfoni. Nu är det musik. Det är att jag är älskad. Allt annat är överkurs. Och så står det en punkt efter det. De frågade mig om jag ville sitta på en kvinnoanstalt. Ja tack, sa jag. Och sen kom en placering. Mansanstalt. Jag har så många transvänner som tagit sitt liv eller dött alldeles för unga. Kan vi inte slippa den här sortens reportage? Jag kan inte legitimera mig. Det är problem med sjukvården. Jag var på sjukhuset häromdagen. Her şeyi paylaşırım ama gardırobum asla. Ama işte sevince gardırob da paylaşılıyormuş, onu öğrendim. Du såg mig.